Hej Artur. Hej. Ja, jag sitter här. Sitt. Åh, vad duktig du är. Ja, det är egentligen sitt han kan när han ska få köttbullar. Annars är han mest en busvove. Ja, vad ska du nu någonstans? Om jag ska jämföra Artur när jag träffade han i Ecuador så var han ju en slagen gatuhund som alltså i mina ögon sett så var han ju på väg och liksom vilken dag som helst att inte vara med oss längre. Men nu när han liksom har blivit någon så skäller han, tar plats och Artur, han är ju som en eller Vovis heter han hemma. Han är en lika stor del som alla andra i vår familj. Artur, han var sjuk under period förra året. Och hela familjen, vi gick ju on hold så att säga. Vi var ju jätteoroliga. Och det var flera gånger vi åkte till akuten och hos veterinärerna och var jätteoroliga. För det var det ena grejen. Ena avlöste det andra. Och, det var en jättetuff period. Men som tur var så repade han sig då. Så att det känns ju fantastiskt att ett år senare nu känna att han är med till 100%. Det som jag och Arthur är lika på sätt, det är liksom att vi aldrig ger upp. Jag menar, jag hade ingen talang när jag växte upp. Jag höll på med idrott, men liksom, jag var ju helt värdelös i allting. Men jag gav aldrig upp. Och det är det som jag som var med Arthur. Han hade exakt samma sak. Han gav aldrig upp. Han bara, från första stund bara smög in i familjen. Så bara blev vi fulländade. Nej, och sen i julen ser jag fram emot jättemycket nu. Alla får vara tillsammans och mor och morfar, farmor och farfar och Arthur såklart.